God morgon! Fredrik och Linus här från Let's Fish Movies. Idag ska vi köra en betestävling med ABs gamla klassiker. Vi kommer köra med lite olika wobblers, lite olika spinnare och några skedrag. Jajamän! Och kombo vi kommer idag, det är en Revo X. 10-30 gram, 8 fot. På den har vi en 0,15 lina. Så ja, tycker att vi drar ut i båten och kör. Let's fish! Vi kommer börja med varsin spinnare faktiskt, för att vi har sett hur abborrarna jagat här ute nu när vi har hållit på och lagt i båten. Sen efter det kommer vi köra lite bontrolling faktiskt med varsin wobbler ut till ett grund där vi kommer lägga väldigt mycket tid idag, troligen. Ja, så vi får se vad som händer. Nu kör vi. Jag valde ju den här reflexspinnan, 18 gram, med en liten härlig orange-röd fjäder bak på kroken. Det brukar vara hett på både abbor och gädda. Den här har jag fått på mycket i mina yngre dagar när jag fiskade från land ute i skärgården, Stockholms skärgård faktiskt. Så den här ska bli intressant att testa här nu. Och vi kör väl en timme på varje bete. Ungefär. Ser vi vilket bete som kan dra mest poäng. Ta första kastet. Spinner ju riktigt bra i vattnet. Och spökombon. Perfekt att kasta så här. Lite lättare beten. Första fisken, tog inte många kast. En liten söt liten abborre. Sådär, en söt liten abborre. Tredje kastet, reflex. Funkar klockrent. Får se vad hem. Den här utmaningen, eller vad ska jag säga, kärnan som vi kör idag. Jag pratade med Fredrik om det här ganska länge, typ sen vi började fiska. När man skulle köra gamla klassiker, och nu att vi fick äran och stjärnan att köra ABs gamla klassiker är ju sjukt roligt. Jag tror de flesta som har fiskat i några år har fiskat med de flesta av de här betena. Det är ju lite nostalgi liksom. Och man vet ju, man fick ju mycket fisk när man var yngre och det funkar ju skitbra. Jag vet själv, jag och min farsa var ute och fiskade för inte så länge sedan. Och jag stod där med mina dyra beten och jiggar hit och hårdbeten dit. Och pappa stod med sitt atom och ute och utklassade mig. Så är det. Vad säger du, Fredrik? Ja, jag håller med. Det är det här jag har fiskat med hela min uppväxt. Yes, vi ska ta oss ut till Grynnan där vi har haft lite bra gäddfiske. Vi ska köra på de här. Wobblerna. Så att jag väljer den där och så ger vi den här rackan till Linus. Varsågod min vän. Tack så mycket. Här, kolla. 20 gram. En sån här jag fiskade med förut i tidigare klipp. Men kanske inte just den här färgen. Ja, de ligger ju i det här börja fiska, vad heter den? Mm. Det finns ett startpaket från ABU där du får en liten instruktionsbok och jag tror de flesta av de här betena som vi har med idag finns i ett litet startkit som du kan hitta i olika butiker här runt omkring nu. Och det är faktiskt ett väldigt bra paket för att starta igång sitt fiske. Bara lära sig, komma ut och köra ett snabbt sommarfiske. Den här hänger vi på, så kör vi lite trolling. Trollar ner här med
den här Tormentor. Den här är 11 cm tror jag. Jag tänker vi kör på den här, kasta lite mer, får vi se om vi lyckas dra någon gädda. Vi är lite en grinna här, strukturer, lite ekon. Vi hade mer ekon längre bort där som vi ska testa sen också. Men vi testar och kör. Lyckas dra någon gädda på den här. Japp, då är det dags att byta. De här två åker ner i lådan. Och då är det min tur att välja. Jag har plockat fram atombetorna. Jag har fått två koppar. En blå silver och en lite grönare. Gäddimitation. Linus, jag valde bete. Du får välja färg först. Asså du, du tar den där. 35 grammar. 35 grammar. Jag tar den här. Den här färgen har jag fått på förut. Den röda magiska flärpen, den är ju där. Det brukar oftast vara så att försvinner den på ett atom, då har betet tappat sin lycka. Men det finns att köpa till. Det finns att tillverka egna eller köpa till. Eller man kan mixtra lite. Men den här är lite viktig att ha på. Vill du ha inte den? Nej. Skitigt. Oh, ho, ho, ho. Jag hade hugg. Hade du? Ja. Är det säkert? Är det sant? Ja, jag tror det. Jag tror alltid när man släpper i droppet, när man släpper atomen för att göra ett vevstopp, då får den en liten knyck innan den börjar wobbla ner. Det kan vara det som. Och jag tror alltid att det är ett hugg. Det kan vara det som, jag trodde förut. Ja. Livsfarligt. Men det där lär man sig. Efter några kast så har man lite koll på det där. Ja, vi gör ett snabbt byte igen. För att vi hade lite abborre efter atombetorna och tänker att vi downsizar lite så att abborrarna kanske kliver på. Vi kör droppen, spinnarna. Vilken väljer du, Linus? Den i mitten. Den där. Ja. Då tar jag... Jag tar den blå. De där två kör vi på. Då ser vi. Om vi kan dra lite abborre på de här två. Men roligt idag också med alla de här nya grejerna, det är ju att jag älskar att unboxa saker. Jag tycker det är så kul att öppna nya förpackningar. Bara slita i plasten och jag försvann. Det luktar nytt om grejerna. Och, kolla, UV-glow och grejer. Det här. Jag tror inte abborrarna kan undvika de här. Hur små abborrar vi än får nu så är ju varje fisk rolig. Vi behöver få lite fisk upp i båten. Ingen mer spinnare, händer ingenting. Så, testa nytt bete. Så vi kör high-low. Vilken färg vill du ha, Fredrik? Du får välja jag först. Jag vill ha... Jag vet vilken du kommer ta. Jag gillar ju den här. Du kör den stora? Ja. Den här. Du kör den stora? Den här kör vi. Ska jag köra den lilla då? Ja, det får du välja. Men den där blir det. Rödvit skulle jag ha. Jag tar den här då. Testar. Får vi se. Ny design på han också. De är lite roliga de här. Du har ju... Du trycker in öglan här fram. Så. Då frigör du skeden. Om man vill att den ska gå runt, då ställer du skeden uppåt. Vill att den ska gå lite djupare, då ställer man ner skeden. Jag väljer väl någonstans där. Kan vi börja med. Sen det som är roligt med de här betena är ju att om du vill kolla på hur det här betet går, då kan du scanna den här koden med din telefon så får du upp direkt och ser hur betet rör sig i vattnet. Så den hänger vi på. Ser vi om gäddorna är hungriga på den här. Abborre efter highlown. Men ingen fisk är upp. Så ja, på med spinnare igen. Vi måste ha fisk nu känner vi. Det är sjukt segt alltså. Och jag tror inte att det är på grund av betarna. Jag tror att det är på grund av att
Det är varmt, fisket är sekt. Vi hade faktiskt sekt fisk innan sjön sist jag körde också. Det finns ju fiskar, vi vet ju det, men så får de hugga bara. Här nu. Första... Akta stenen bara. Den är inte stor, men det är fisk. Alltså, det är som min, så liten var. Alltså det är inte pytteliten. Lite. Det är fisk. Reflexfinnare igen. Ja, jajamän. Du. Jag ser det. Vad ska jag göra? Nu kommer Freddan ta sitt första dopp i förr i år. Nu kan jag sitta här. Det får visa filmen, jag slutar filma Julia. Så, där har vi min första abborre för i år. Den var ju inte jättestor, men det var ju kul att få känna lite sprattelspöt. Och för dagens tävling så är det ju faktiskt två fiskar upp på reflexspinnan. Den ska få gå tillbaka. Aj, aj, nu rann den. Nu är det dags för hammer, 30 gram. Får ner och jobba lite. Nu måste vi ha lite gädda uppe i båten. Oj. Vi drar ut en varsin abborre. Nu är det dags att dra en varsin gädda. Ja. Nej. Abborre? Ja, kan vara. Men jag tror att den är lite gädda. Vad vill du att jag gör? Filma kanske? Nej, vad fan gör jag? Yes! Han släppte! Men, en fisk på... Hammaren, eller vad heter den? Hammer. Hammer. Fredrik sitter fast i botten här ute och jag kastar. Och så startar jag motorn. Så, och då när vi åker framåt så hugg den. Yes. Äntligen! Ja. Vi tar en till. Nej. Ja, det var roligt. En gädda i alla fall. Nu hoppas att vi kanske har hittat något som gör att de vill hugga. Han var inte stor, men fisk i alla fall. Min första gädda och... Eller? Jo, det var en liten rackarns gädda. Tyckte jag såg gräs. Gräset bara bakom. Den där var inte stor. Men nu har ju Hammer klivit upp på en 2-2 om man jämför med reflexspinnan. Alltså, kolla den där lilla. Ska jag svepa den där, va? Alltså, jag ska svepa hem. Ja, den är jätteliten. Tack för fighten. Ja, det där var kul. Jajamän, vi har fått två små gäddor och de har tagit jättenära vassen med en massa gräs. Så att vi sätter på det sista betet vi har av alla sorter. Det är ett vassdrag. Så Fredrik, vilket vill ha? Ja, men kör en lite grönare. Vänta Fredrik. Och jag tar... den. En hel silvery. Det är kul. Sen har vi kört alla beten och då tänker vi att då får man börja byta lite hur man vill och köra nya eller andra färger och sådär. Får vi se om vi lyckas lite bättre än vad vi har gjort hittills. Så nu tar vi en större, va? Let's fish. Nu ska knubbsälen bada i värmen. Det är snorhalt, ja. Jag får åka kana ner här, tror jag. Aj, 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 jävlar. Jag har precis varmt hamburgerköttet i barrelkocken. På med brödet. Lite gurka, lite dressing, ketchup. Perfekt kombo. Kryddad med lite barbecue, krydda och lite, ja, god saker. Den jag saknar som jag glömde, det är löken. Det hade varit perfekt på den här. Hugger in. Ja, då har vi bestämt oss för att byta bete igen. Vi har ju inte provat Tobi, 20 grammarna. Linus, vilken färg vill du ha? Jag tar lite bara, spelar ingen roll. Då får du den som imiterar en betfisk mest då. Ja.
så kör jag koppar. Ja, på det viset. Då kör jag koppar svart. Pricky. Tänk att vi ska... Kolla vad kul det är alltså. Åh, unboxing. Vad gjorde du nu? Det är svinvatten. Ja, jag känner det. Oh! Jävlar. Vi doppar den här i vattnet så... Ja, typ alltså. Jävlar vad det var. Oj, där bak var det ett större bak i vattnet. Vik. Ja. Yeah. Den var skitvarm, min. Ja, min med. Den ligger i solen. Litet, vad kan det vara för material? Mässing. Ja, skulle tro det. Kokar i solen. Går ju nästan att smälta om dem här. Kan vi göra. Kan man få reda på det? Man kan få abbor på det också, va? Ja, ja, ja. Du kan få harr, du kan få öring, du kan få harr, öring, regnbåge, sik, mört, kroka en brax. Och här, oj, här inne var det gräs också. Kroka brax, du kan koka en brax, koka mört. Jävlar, du! Fan, jag glömt spänna slidbromsen. Jag sitter min andra. Du, det här... Nej! Fel igen, eller? Vad fan, Lincoln? Vad gör du på mitt bete? Oj, jävlar. En liten gädda. På en spinnare. Nu kommer hoppa. Havs. Det är en ton. Tror du? Är det? Tack, min vän. En liten parvel på en reflexspinnare. Roligt. Tjena. Säg igen. Sitter min nästa, reflexspinnare alltså. Det här är den största gäddan idag. Det här är typ en, inte hur lång han är, men han är ganska fin. För att vara idag. Behöver du håv? Nej. Tror inte. De är starka också. Sommargädda? Ja. Ja, men den där är ju lite lång. Nej, alltså. Helt okej. Reflexspinnan, den har ju faktiskt två abborrar på sitt samvete och två gäddor nu. Ja. Jag vill inte pressa att man ska gå för... Han var inte riktigt klar. Nej, men jag kanske får håva han alltså. Ska hjälpa dig? Ja, det är bra. Jag vill inte att han ska ha på mjölksyra. Och han är helt galen alltså. Ska jag hjälpa dig? Ja, jag tror att det går. Eller? Hur går det? Alltså han... Han är helt sjövild. Kom här nu. Jag hann inte ens kasta ut. Nej. Så är jag. Snyggt, Linus. Sådär. Reflexspinnare, 12 gram. Fångar även gädda, inte bara abborre. 75, kanske 70, något sånt. Ska vi simma hem. Mäckor till mäckor. Ja, fisk. Va? Ja, det är en gädda igen. När tarste lyder. Är den nu då? Atom. 25 gram. Nu fick jag fisk på atom. Nu har vi checkat av där på listan. Nu måste vi visa att det går att få fisk på wobbler också, eller? Så jag tar den här.
Får vi se. En turpuss. Och så kör vi. Sådär då, då är det min tur att slänga på den här spinnan igen. För jag har provat runt hela lådan, inte lyckats få någon fisk på någon av de andra betena. Just idag, det är ju ingenting som talar för att de inte fungerar eller att det är dåliga beten, utan just idag är det spinnare som gäller. Silvrig sked, det är mycket rassel under ytan eller någonting, det är gäddorna som vill ha den här. Och vi har chans på abborre på den här också, så att jag slänger på den nu. Linus har ju fått mycket fisk på den, så se om jag kan lyckas få en gädda. Skulle behöva det för mitt humör. Skit en liten, han har några rötter här också. Taps! Jaha, kom en till lite parvel. Jätteliter, men fisk. Jag ska få gå hem. Tack för fighten. Och återigen. På en reflexspinnare. Oh ja, fisk. Han släppte. Oh jävlar. Han här sätter handen på veven. Nej, abborre! Det här är störst idag. Vad kul. Kanske de står där inne. Då har du ju en efter också. Nej! Det gör det inte. Du vill ha haft upp och titta på honom. Ja, vad kul. En liten fight sådär med en abborre. Reflexspinnare. Abborre. Tack för fighten. Nu är det bara en halvtimme kvar innan vi måste rampa upp och be oss hemåt. Linus ska jobba ikväll. Så att vi har precis åkt förbi lite synliga stenar som är precis under ytan. Kan vara intressant. Har jag någonting på eller? Det här kan vara en jätteliten abborre för spinnan beter sig jättekonstigt. Ja. Alltså, skämtar du? Den här är krokad. Eller den har ju säkert attackerat. Men jag tyckte det kändes som att det var någonting. Ett stort tack till Abel Garcia som gjorde den här filmen möjlig igen. Jajamän, det var riktigt kul. De här betena har ju väckt lite nostalgi i vårt fiske sedan vi var unga. Jag hoppas att ni har känt lite samma sak. Att få se lite äldre beten som vi har fått lite nytändning på igen. Så för den här filmen, 200 tummar upp. Så kommer vi göra en revansch i höst på det här, eftersom att fisket idag var ganska segt. Men vi har haft en rolig dag. Ja, verkligen. Ja, spöt tycker jag var över förväntan. Ja, verkligen. En bra kombo för en bra peng, så jag tycker att ni ska spana in. Glöm inte det, tumma upp klippet. Börja prenumerera på vår kanal om ni vill se mer roliga klipp som kommer här framöver. Ja, skitfiske på er. Let's fish!